välkomna till en ny vlogg. Jag är alltid så här, som att det är någon cirkus. Ja, välkomna till en ny gravidvlogg. En dag kommer ni sakna de här. Så här är det att jag tycker det är lite svårt att göra. Som jag sa sist, det blir lite så här, åh gud, tycker folk att det är träligt, bla bla bla. Sen när jag ser andra lägga upp, jag bara, åh jag skulle ha gjort fler. Vissa lägger upp så här varje vecka och jag bara, men idag ska vi gå igenom, vi har fått våran vagn. Och jag tänker att vi ska pimpa min vagn. Jag har ju köpt grejer till den här vagnen. Jag vet inte hur jag vill ha det. Så jag tänker att det ska vi göra. Och jag tänkte bara allmänt att vi kör lite gravidsnack helt enkelt. Nu är jag i vecka 34. Men om typ en dag är jag i vecka 35. Men jag tänkte att jag ska ställa upp allting och vet inte vart vi ska vara någonstans. Men så kör vi. Så där, nu ska jag visa er våra vagnar. Efter mycket om och men, alltså det är ju en hel djungel med vagnar och man vet inte vad man ska välja. Och det finns så mycket olika alternativ och alla säger olika saker och jada. Men det här är vad vi valde. Och det blev Bugaboo, Fox och Bee. Den här ska vi alltså resa i när barnet är 6 månader och äldre. Så när bebisen är 6 månader då har man den så här och sen vrider man den när barnet blir äldre. Alltså jag måste bara säga att det låter så opersonligt när jag säger så här barnet. Jag har ju ett namn, men ja, det blir lite svårt här i vloggen. Och här är i alla fall vagnen vi valde. Och jag är så nöjd. Alltså för det första, nu vill inte jag verka ytlig, men den är så snygg. Alltså det här med vagn, då känner jag typ att desto cleanare, desto snyggare kände jag. För att vi stod i valet och kvalet och det finns så mycket alternativ på Bugaboo. Det var en man här igår som hjälpte mig att sätta ihop dem från Bugaboo. Han sa just det att det finns så mycket alternativ att det nästan gör folk typ stressade. Alltså man kan ju ha däcken här. Kan ju komma i vitt och i grått. Eller ja, grått kanske inte, men det här kommer i olika läder. Alltså det kan vara brunt, det kan vara allt möjligt. Den här funderade vi på först att ha i vitt. Men sen sa vi det, nej vi kör bara helt svart och jag är så nöjd. Det är typ som så här barnvagnarnas Rolls Royce. Och väldigt lätt, eller väldigt är väl, men för mig är den helt perfekt. Så nöjda. Och ni är jättemånga som har frågat vilken vi valde. Alla är nyfikna. Jag tror att alla är typ samma djungel. Och så vill man ta den som man vet att någon annan har. Jag googlade också på vad folk hade för vagnar och grejer för att man vill typ, jag vet inte, det känns typ säkrast att ta någon som någon annan har. Och sen har vi fått en hel låda här med accessoarer kan man säga. Här är en parasoll till, den passar på båda vagnarna. En sån här kaffe, den ska jag sätta på idag. Riktig lattemorsa. Filt. Sån här travel bag. Skötväska. Nu på sommaren tror jag att vi kommer använda den här. För det kommer bli svalare då. Breezy sun. Så nu tänker jag att jag ska visa vad jag har köpt. För vad jag vill ha inne i vagnen. För det är typ det roligaste. Kom nu. Hej. Så står man så här med ett glas vin. Nej. Men typ. Hittade att ni kommer tycka att det är en galen människa nu. För att jag på riktigt menar att vi ska liksom typ inreda min vagn. Vet inte om alla, alltså jag tror ändå att de flesta mammorna är likadana. Alltså alla vill väl att ens bebisvagn ska vara så mysig och gullig och nussig som det bara går. Ni får väl tycka att jag är lite galen nu. Det får vara så. Men jag tycker att det här är jätteroligt. Och här är alltså inredningen. För det första måste jag visa av en läsare fick jag det här babynestet, alltså hur fint. Och personen vet inte om vi får en kille eller tjej. Så att annars kommer vi alla bara, det är en pojke eller det är en tjej. Så att ni vet, men hur fin. Så fin. Så det jag vill ha i vagnen, det är ett babynest. För att, det har jag hört att man ska ha. För att åker vi någonstans så tar man bara ut babynästet så ligger barnet i den. Och det ser typ mysigt ut när bebisen är liten. Sen vet jag att man tar ut den när den blir lite äldre. Jag måste erkänna att jag har lite problem med de här knapparna. Jag får liksom inte till. Jag vet att övning ger färdighet. Jag har alltid haft problem med Sannas vagn. Det spelar ingen roll vilken hon har haft. Men sådär. Så ett babynest vill jag ha i. Men jag tror att de här blir liksom för stora.
Ja, det blir inte bra. Så jag har ett mindre här. Så här har vi ett babynest. Då tänker jag också att det blir liksom tajtare. Det blir liksom inte bara en liten människa som ligger där, utan det blir... Sen har jag köpt den här jättefina. Typ som ett babynest. På hemsidan stod det babynest. Men det är ju mer typ en filt. Fast man kan liksom, det är som en kokon. Och den tänker jag att vi har här i. För att då tänker jag, när man går liksom på stan och går och fikar eller whatever. Då öppnar man bara upp så här. Om bebisen blir varm. Istället för att hålla på med massa tröjor och linda in och ha sig. Och sen en liten nackkudde till huvudet. Ni bara, alltså Maja, hur mycket saker ska du ha i den här vagnen? En skallra. Nej, hur gulligt. Och sen tänker jag en bambufilt. Och sen har jag köpt en sån här. Som man liksom hänger. Nej. Hörrni. Det här var väldigt, väldigt gulligt. Hej! Hej där inne! Ja, här har vi det. Sen kommer jag alltid byta filtar. Jag har ju 3000 filtar som ni vet. För jag fick en jättefin gul också. Så den här en med lite så här... Andra var nästan finare. Alltså ni bara, Maja, du är knäpp. Så. Här vill man ju ligga själv. Sen har vi köpt en skötväska. Den funderar på om jag ska visa er i en annan vlogg. Och jag sa, packa skötväska med mig. För jag måste googla på lite. Eller vi måste googla på lite vad man faktiskt har i en skötväska. Men här är ett tips. Också på babynest med handtag. Hur bra? Eller jag har hört att det ska vara jättebra. Att man liksom går runt med den så här då. Så, jag tänkte visa er lite mer saker jag har köpt. Vi går in till garaget, häng på. Så här har vi liksom lagt in allting som vi kommer att behöva snart, men inte just nu. Vi har köpt babyalarm. Och den här tänker jag är perfekt för att barnets sovrum kommer ju vara på övervåningen. Så när den är lite äldre kommer vi lägga bebisen där och sen vara nere. Och då känns det som A och O att ha ett bra alarm. Vi har köpt den här som är... Man värmer flaskan. Vi säger att bebisen bara dricker halva flaskan. Då ställer man in den i den här sen. Och så blir det rätt temperatur och den håller sig i mjölken. Vilket är jättebra för att jag kommer ju vilja amma om jag kan. Men jag kommer också börja pumpa på en gång för att Victor vill också mata barnet. Vi känner att det är viktigt att göra hälften. Så att därför kommer jag pumpa typ på en gång. Och sen har vi en ersättningsmaskin som är enkel. Även om vi vet inte om bebisen tar bröstet hit och dit. Man vet aldrig. Och till slut antar jag att man börjar varva med ersättning. Jag vill inte amma tills bebisen är 4 liksom. Så att ja. Sen har vi köpt bröstpump. Den här var manuell. Jag köpte både manuell och elektrisk just för att jag vill så gärna att det ska fungera. Däremot nu så hänger jag med en tjejkompis här som nyss har fått barn och hon var så här: ja, men jag använder inte elektrisk för att det ska göra att tuttarna hänger mer. Alltså jag vill inte ha hängtuttar. Andra kanske vill ha det men jag vill inte ha hängtuttar. Så, och det kändes typ logiskt. För det känns som att när det är en maskin att de liksom... Ni kan väl kommentera om ni har något tips. Men det är vad hon sa. Hon kanske inte har rätt, men det kändes typ logiskt. Så jag har köpt en handpump. Sen hade jag redan köpt en elektrisk. Sen har vi köpt fryspåsar till mjölken, min mjölk. Återigen så att Victor bara kan gå ner till kylen eller frysen och bara hämta upp. Jag vet inte om man behöver så här mycket. Larmet känner jag att det behöver vi i vårt hus. Vi kommer inte höra vårt barn annars. Bröstpump för att jag vill så gärna att Victor också ska kunna mata. Ersättningsmaskin. Kanske onödigt men också så här. Det har jag typ hört att många rekommenderar. För att man typ på nätterna är så trött redan. Så går man bara sätter på maskinen så kommer det. Den här ska vara jättebra just för bakterier och sånt för bebisens skull. Ja. Sen har jag köpt nappflaskor. Jag sökte på så att det här ska vara så antikolikflaskor. Nu sitter några av er som redan är mammor bara. Du tror. Men ja, jag googlade och de här ska bra. Det är vad vi har här inne i vårt garage helt enkelt. Som bara ligger och väntar. Jag tänker att det får man ju installera när barnet är här. Hur mycket man behöver liksom. Jag har köpt ett sånt här manicure set.
Jag tyckte det var så bra för det var som en låda. Så att man har liksom allting på samma ställen. Sax och fil. Och en sån här liten. Sån här har jag aldrig vågat använda i och för sig. Men... Sen köpte jag en sån här till sängen. Lite kuslig låt. Ja. Sen köpte vi en borste. Men jag kan inte koncentrera mig. Men nu man hör den där typ i natt när jag är ensam hemma. Bara, liten borste. Så då har jag liksom ett litet kit. Sen fick jag hem ett bud från Estelle och Tild. Med massa så baby care. Vilket ska bli jättekul att testa. Så jag fick hem baby body oil. Body lotion. Body wash. Shampoo. Diaper cream. Hur bra som helst. Här är magen nu. Stor och gullig. Och nu är det ju så att nu går jag in i vecka 35. Det betyder att det max är typ 5 veckor kvar. Jag vet att man kan gå över tiden. Och att man ska vara inställd på det, för annars blir man så besviken. Men 5-6 veckor. Sen är jag mamma. Och Victor är pappa. Och här hemma nu då så går tankarna. Vi är så redo. Jag är inte det minst, alltså barnets säng har inte kommit än. Barnets rum är inte ens lite färdigt. Men jag är så här. Personen kommer nog inte vara där inne de närmaste åren. Så att det spelar liksom ingen roll. Och jag är ju inte helt färdig med. Jag ska ju förbereda lite jobb och sånt. Men jag är liksom inte stressad. Utan jag är så här. Bebisen kan komma nu och det löser sig. Jag är inte stressad över någonting. Jag är bara så redo. Igår sa vi det att nu får bebisen komma. Alltså jag längtar efter att få träffa mitt barn. Just nu är jag så redo att ha liksom en bebis bredvid oss. Som väcker oss och som stör oss. Och vi kommer vara så trötta och hit och dit, men jag bara längtar efter det nu. Jag längtar också väldigt mycket efter att få se Victor med vårt barn. Jag kan typ inte föreställa mig någonting vackrare än att se Victor hålla i vår bebis. Och vi har typ börjat prata om när man ska åka hem från BB. Han kommer köra så försiktigt. Jag kommer vara så här, akta kurvan. Och vi har liksom börjat prata om sånt. Och jag måste säga det att jag vet inte om någon känner igen sig, men jag kan ha upplevt lite att det har gått för fort och att jag nästan har surt det och varit så här. När jag ser andra nu, det är ganska många i den här branschen som är gravida ju, och så ser man så här, då kan jag bli så här, men gud, vecka 26, har jag ens några bilder från vecka 26? Och jag skulle ha gjort så här då, jag skulle ha, att jag inte har njutit tillräckligt. Men det har äntligen gått över från typ sorg, att jag har känt så här, jag var gravid för alltid och jag vill, till att nej nu. Jag nu ska förklara, det är klart att man alltid har längtat efter barnet. Men innan har man varit lite stressad, man har inte haft sina saker på det torra. Nu är liksom saker i ordning och därför kan man verkligen känna så här, nu räcker det. Titeln. Jag är bara så redo att bli mamma. Ja. Ja. Men tack för att ni har tittat. Jag tror att det får vara allt för idag. Ni har fått sett våran vagn. Vad vi har köpt för grejer. Ja, men tack för att ni kollade.